God förmiddag allesammans och välkomna till webbinariet med LK. Jag heter Olof Hallén, jag jobbar vanligtvis med teknisk försäljning, men idag är jag er moderator och vi ska idag prata om reglering av golvvärme. När det gäller golvvärme så har vi ju Anders här med oss som är expert på detta. Hallå Anders! Hallå Olof, hej! Du har hållit på med golvvärme ett tag. Ja du, det är en stund. 02 börjar jag här på LK, så det blir några år. Du är rätt man att prata med när det gäller de här frågorna. Det stämmer helt bra. Helt och vi har gjort det här förut, eller hur? Ja, det stämmer. Förra gången vi träffades då pratade vi ju om golvvärme i flerbostadshus. Det gjorde vi. Så vi håller oss lite på ämnet fortfarande. Och idag ska vi prata om rumsreglering till golvvärme. Stämmer bra. Det är rätt och riktigt. Så är det. Det var lite grann om oss. Vi ska också passa på att i korta drag presentera företaget vi jobbar på, nämligen LK Systems. Vi har lite andra grejer för oss än golvvärme. När vi inte håller på med golvvärme så gör vi till exempel prefabriceringar. Det stämmer. Och till exempel så kommer vi har presenterat en ny kassett, våtrumskassett. Det kommer mer information om den längre fram, så håll utkik efter det. Ett annan produktkategori vi har är markvärme. Markvärme, Anders, är det inte lite grann som golvvärme? Jo, det är det. Det är precis som golvvärme fast utomhus och lite större kan man väl säga. Så att, det tangerar golvvärmeområdet, absolut gör det. Ja. Vi har en stor produktgrupp som vi kallar för Uni som handlar om tappvattensystem, rör och kopplingar och fördelning till tappvatten. Vi har vår vattenfelsbrytare, Cubic Secure. Den ligger i segmentet teknisk armatur. Och sen har vi såklart vår prefabriceringsanläggning där vi sätter ihop LKs typgodkännarsystem till färdiga produkter och som är nyckelfärdiga för installation. Och sist men inte minst så har vi kulverten också som förra webbinariet handlade om, och det kommer en uppföljning på det också. Absolut. Idag ska vi prata om någonting helt annat. Det stämmer, vi nämnde det ju förra gången vi satt och pratade, då sa vi lite kort om vår nya rumsreglering, pratade vi lite precis om det ju. Så vi får väl ta tillfället i akt och prata lite mer om den idag kanske. Så ska vi göra. Det finns oändligt mycket att prata om detta. Vi har en liten agenda här att hålla oss till så att vi inte svävar ut helt och hållet. LK rumsreglering ARC är temat, och där har vi första punkten som heter från idé till färdig produkt. Vad handlar det om? Jo, det är ju lite det här att vi landar ju den här produkten ur en annan produkt. Så vi ska titta lite på vilka bitar vi tog med oss från den gamla produkten. Kul, spännande. Design och funktion är det lagt mycket energi på, som jag förstår det. Det stämmer bra. Det är väldigt viktigt, har vi ju konstaterat med design, att den håller över tid. Det är oerhört viktigt. Och kommunikation är nästa punkt där. Det är ju viktigt i många sammanhang, men i det här fallet ska vi prata om de olika komponenterna, hur de interagerar med varandra. Det stämmer bra. Och så har vi ju appen också, vår app som hanterar en hel del som vi kallar för MyLK. Det är helt rätt. Vi har en chatt som rullar och det går bra att ställa frågor där. Har vi möjlighet så ska vi svara på dem direkt, annars så kommer vi att följa upp chatten och vi sitter kvar en stund efteråt också och svarar ifall det skulle vara frågor som dyker upp där. Så ställ frågor i chatten så hoppar vi in på... Från idé till färdig produkt. Ja, det stämmer det. Jag ber lite om ursäkt för min röst. Den kan brista lite ibland, men det är så när man är lite vårförkyld. Så jag kan ha lite hänsyn till det kanske. Jo, den här produkten som vi lanserade här i våras, den baserades väldigt mycket på den erfarenheten vi har dratt ifrån vår förra produkt. Och den lanserade vi faktiskt 2010. Så den är ju, ja, den fyller ju 14 år i år till och med. Så att det är ju en stund. Och det vi lärde oss där kopplat just till design, det är just vikten av att vi har en design som håller över tid. Och trots nu att den här produkten är 14 år gammal så skulle jag nog vilja säga att designen fortfarande håller. Självklart så är det en display som kanske då teknikmässigt är, hur ska vi uttrycka det,
daterad till vissa delar, men den huvudsakliga designen fungerar, tycker jag i alla fall. Ja, den har varit med en trotjänare under lång tid. Det här systemet, hur fungerade det med till exempel gentemot internet? Det var ju som sen när vi lanserade produkten 2010, då hade vi inget stöd för internet. Nej. Men sen lite senare på resan så uppstod ju behovet utifrån våra kunder att man gärna ville ha uppkopplade produkter. Mm. Och det var ju en sak som vi definitivt tog med oss in i ARK, att produkten ska vara uppkopplad. Och vi tänkte också att det ska vi faktiskt ha som en, ja, som en ingående detalj redan från början. Alltså, det vill säga när man köper produkten så är den, har den möjligheten att vara uppkopplad. Mm. Så det var viktigt för oss. Fantastiskt. Mm. Jag tänker också när man installerar och programmerar systemet att fungera. Där har också lagts vikt vid det, vad jag har förstått. Det stämmer bra. När det gäller just installationsförfarandet, så i den gamla produkten så var det väldigt mycket mekanik, att man skulle trycka på knappar och komma ihåg att göra det i en viss ordning. Menyer och liknande var rätt så djuplodande. Och det tänkte vi att det där ska vi försöka förbättra nu när vi har möjligheter, vi har betydligt större minne med oss och så vidare. Och så vidare. Så att vi lyckades nu komma fram med en produkt. Jag vet inte, vad tycker du? Ska vi... Jag tycker, alltså om vi tittar på den vi har framför oss, så har vi ju ett något fyrkantigt formspråk, vilket ibland är vad man önskar, men vi ville runda av det lite, om man säger så. Man kan väl uttrycka det på det viset, att vi rundade av det hela lite. Vi tar en titt på resultatet. Det kan vi absolut göra. Det ser väl inte så tokigt ut? Nej, den är, vi har faktiskt fått väldigt fin kritik för den här produkten. Både av våra kunder, men till och med av en del av våra kollegor eller konkurrenter i branschen har uttryckt att de tycker den är snygg. Ja. Och det kan jag vara den första att skriva under på att jag tycker också. Och jag tänker att det av golvvärmen man egentligen ser är ju, blir ju då extra viktigt att vi har fått en snygg design på. Exakt, exakt. Vi ska börja med att ta en liten titt på de ingående komponenterna, de viktigaste delarna. Så att vi tar oss till överblicken här. Och jag tänker att vi börjar ner till bilden här, ARK-hubben. Det kan man ju säga, det är ju egentligen hjärtat i systemet. Det är där vi får in informationen och lämnar ifrån oss information. Och det är där också som vi då har sett till så att vi har en inbyggd gateway. Det vill säga när man köper en ARK-hub, då är gatewayen med redan från början. Så vi har förmågan att koppla upp oss mot omvärlden direkt. Och den finns alltid med, helt enkelt. Det finns en fantastisk finess. Absolut. Och programmering och hjärnan finns här i hubben, helt enkelt. Ovanför här så ser vi ju rumsgivarna. Ja, det stämmer. Tittar vi till vänster där så har vi ju en som vi kallar för ARK-Tune. Och namnet antyder att den här kan vi då justera, så att om vi har den här lokalt i rummet och användaren vill höja eller sänka temperaturen, då gör man det genom helt enkelt det intuitiva användargränssnittet. Det skymtar lite där i nedankant, men jag tror vi kommer visa en liten bild lite längre fram som kanske blir tydligare. Det ska nu göras lite tydligare. Mm. Vi har ArcSense också på högersidan där. De ser likadana ut här vid första anblick. Ja, man kan tro det att det är exakt samma produkt, men det är det faktiskt inte, utan Sense i namnet där, det antyder att den här sitter och känner. Så det är det enda den gör i princip. Den känner temperaturen och även i förekommande fall, om man så önskar, så känner den också luftfuktighet. Mm. Men vill man då höja eller sänka temperaturen, då måste man använda sig av LKs app. Det är där den kommer in i bilden. Så det finns ingen, på Sense så finns det ingen lokal påverkan. Man kan inte göra någonting via rumstermostaten. Och den är också helt släckt. Det finns ingen belysning i den. Nej, det är helt sant. Och det var bra du nämnde det, Olof. För det är samma sak också med ArcTune. Där har vi lagt mödan till att vi inte ska ha massa ljusföroreningar i produkten. Så vi kan väl titta närmare på den helt enkelt. Vi tittar hur den ser ut. Här ser vi den lite i närbild. Och vi kan se vad vi har ställt in på ArcTune.
Mm, det gör vi. Det är som så att när man interagerar med produkten, det är först då den tänds upp. Mm. Och skälet bakom det är två. Det ena är ju, som jag nämnde precis, det här med ljusföroreningar. Jag kanske liksom många andra är lite ljuskänsliga för när man ska försöka sova på nätterna. Och då vill man inte ha någonting som lyser hela tiden. Så då valde vi att den här är nedsläckt hela tiden förutom när man är intresserad av exempelvis vilket är eller bör-värde man har ställt in. Mm. Och även ytterligare en sak där, det är ju att nu tappar jag tråden lite. Vi hoppar vidare till dig, Olof. Ja, det får bli så. Jag tänker att det här är en snygg form. Svart är en ganska markerad färg. Men den finns ju vitt också, eller hur? Det stämmer bara det, absolut. Och då kan den bli kanske smälta in lite mer i en ljusare miljö helt enkelt. Mm. Helt rätt. Så. När vi ska ha monterat den här på vägg och vi kanske har ett fyrkantigt formspråk i övrigt i installationerna. Då finns en lösning på det också. Ja, men det gör det. Och det är återigen kopplat till det här med design och valfriheten i designen. Så här har vi olika väggfästen som ni ser. Längst till höger så har vi ett fyrkantigt väggfäste. Och det kan vi ju då till exempel använda när vi vill ha en fyrkantig ljusbrytare. Mm. I mitten så ser vi en rund design. Den kan vara lämplig när vi har en Renova-brytare till exempel. Den lite typen av lite äldre utförande. Ja. Precis. Ja. Och längst till vänster så ser vi ser inte den. Det är det vi kallar den nit. Och den använder man då när man bara ska fästa termostaten helt enkelt på. Precis, när vi inte jobbar ovanpå en apparatdosa. Exakt. Helt rätt. Tänker att alla som är elektriker kommer känna igen mönstret här i ryggen på väggfästet. Mm. Men just nit, den längst till vänster, den täcker inte en standarddosa. Nej, och då är det ju oftast då när man har en batteridriven termostat då. Just det. Oftast. Mm. Vi ska ta oss vidare i programmet. Kommunikation har vi utlovat och vi ska börja med den interna kommunikationen. Det är som vi kallar lokal kommunikation och då handlar det om ArcHub och rumsgivarna. Här ser vi två exempel, både ett väggfäste och en baksidan på en rumsgivare. Kan du förklara detta, Anders? Ja, vi börjar väl med väggfästet och den har vi då kompletterat med det vi kallar Arc by Wire och det är då en trådmodul. Och den använder vi då i det fallet vi vill koppla upp vår termostat med kabel helt enkelt. Och där kan jag väl lyfta lite en rekommendationsfinger där att så fort vi pratar i nyproduktion då vill jag att så långt det är möjligt så ska vi använda en trådad kommunikation. Vad är anledningen till det, man tror? Dels är det ju att vi har en stabilare kommunikation och dels är det, även om vi nu har väldigt lång batteritid på våra batteridrivna produkter, så blir det ändå någon form av underhåll som ska göras över tid. Mm. Och så i ny produktion och så rekommenderar vi att den är trådbunden. Mm. Men till exempel om man vill komplettera med en givare så kan man sätta den trådlöst. Det kan man göra och då är det så fiffluret att då är det bara till att köpa till produkten som vi kallar för Arc Batteries och då har man fått en trådlös produkt. Mm. Så man väljer batterier eller det här lilla kretskortet med anslutningen. Helt rätt, helt rätt. Mm. Sen ska det här kopplas in för att komplettera hela kommunikationskedjan. Lite olika metoder finns det här då. Ja, och det är också lite på under ordet valbar. Att vi har en mängd olika sätt att vi kan ansluta våra produkter. Så i detta fallet här visar vi en seriekoppling. Precis. Man ser att det går från rumsgivare till rumsgivare och sen ner till ArcHub som samlar ihop informationen. Exakt, exakt. Helt rätt. Man skulle kunna tänka sig den här. Ja, och detta kallar vi då point-to-point eller stjärna. Och det ser ni ju hur det är tänkt. Då går det från varje enskild rumsenhet ner till huvudenheten. Och det här handlar mer om hur huset är uppbyggt, vilket man tycker är lämpligast vid det installationstillfället. Precis. Är vi låsta till de här nu då? Nej, det är vi faktiskt inte. För det går att kombinera. Det går att ha stjärna och det går att koppla i
serie i den här stjärnan. Men minsann, det räcker inte med det, utan vi kan också lägga in ytterligare trådlösa enheter som vi då ansluter in i stjärnnätverket, ja, kan vi kalla det. Så att det, vi är inte låsta i någon av varianterna här, utan det går att kombinera fritt. Fantastiskt bra ifall man gör en tillbyggnad till exempel. Exakt. Du har ett trådbundet system och det är, ska vara golvvärme även i tillbyggnaden. Mm. Då kan vi slänga in en trådlös givare där. Exakt. Jajamän. Mm. Vi tar oss vidare i programmet och vi har sett hur ARC kommunicerar internt, lokalt som vi säger. Och nästa är den globala kommunikationen, alltså när vi tar oss utanför byggnaden. När vi tar oss utanför byggnaden, exakt. Helt rätt. Hur ligger det till på detta? Jo, då är det så att redan ur lådan så har ju vi förmågan att prata wifi. Precis, det ingick ett gränssnitt mot internet där. Precis, exakt. Och den ena möjligheten vi har då, det är som jag sa tidigare, wifi. Och skulle man då, om vi nu ska peka igen, då tycker jag ju alla dagar i veckan att om det är möjligt så tycker jag att vi ska koppla upp den istället med Ethernet-kabel. Det vill säga att vi går från fastighetens router och sen ansluter vi en kabel in i vår ARC Hub istället. Mm. Så att, och där är vi tillbaka egentligen valfriheten att oavsett om man har möjlighet att få in en kabel eller man bara har wifi så har möjligheterna många. Mm. Men en sak som vi faktiskt bör nämna här också, det är ju att om man av någon orsak inte skulle vilja ha sin enhet uppkopplad mot nätet så är det fullt möjligt. Alltså ARC Hub och våra rumsensorer fungerar precis som vanligt om vi väljer av någon orsak att inte vilja koppla den. Man kan säga att den kan köra enbart på lokal kommunikation. Exakt. Vad är det vi går miste om när vi inte har den globala kommunikationen då? Jo, förutom då möjligheten att kunna höja och sänka temperaturen på fjärran så är det ju då ett litet sånt där buzzword, OTA, har du kanske hört talas om? Mm, ja, det har jag, men du kanske kan förklara det. Ja, det kan jag absolut göra. Det står för over the air och det är helt enkelt att man kan göra mjukvaruuppdateringar. Och jag som har varit med ett tag är ju så extremt förtjust i den här möjligheten för att då kan vi allt eftersom vi får nya funktioner i vår mjukvara helt enkelt erbjuda den ut i våra anläggningar, både nyinstallerade men framförallt de som redan har installerat sina anläggningar sedan en tid tillbaka. De har möjligheten att få den här nyuppdaterade mjukvaran, ja, just med diverse olika nya funktioner. Och det kommer nyheter i det ligan, tänker jag där också. Så att det kan vara en finess med att vara uppkopplad. Det kan det vara. Det här tar ju oss onekligen in på nästa produkt här som är vår app MyLK. Mm. Den hanterar ju alla våra produkter, inklusive vår vattenfällsbrytare Cubic Secure. Men såklart även golvvärmesystemet ARC. Exakt. Vad vill vi berätta om den? Ja, förutom det som jag sa tidigare där, att man har möjligheten att kunna fjärrstyra sina enheter, så är det ju då att vi har strävat efter att vi ska ha ett intuitivt användargränssnitt. Vi erbjuder redan idag en del smarta funktioner, men resan fortsätter. Det är ju så här med appar, de blir aldrig färdiga. Ja, de blir bara bättre och bättre allt eftersom. Ja, just det. Och en av de här grejerna som vi pratade kanske lite löst om tidigare, det är just att i samband med installationen, när man lär upp anläggningen första gången, istället för att hålla på och då memorera olika knapptryckningar och nu ska jag trycka här och trycka där, så gör man det här hela installationsfasen med hjälp av vår app. Ja, för det är sant, det krävs en global kommunikation när systemet installeras. Precis i det ögonblicket du installerar den så behöver vi gå upp och vända på nätet om man så uttrycker det. Och även när man knyter rumsgivarna till hubben så behöver vi ha en att vi verifierar vilken givare som sitter i vilket rum. Och det gör man också med appen. Mm. Det är helt rätt, helt rätt. Så att appen som sagt den utvecklas allt eftersom och kommer med jämna mellanrum och uppdateras. Så är det. Precis. Mm. Vi har en produkt här som vi vill
vis också, som kanske ligger lite i sin linda. Men ifall man har många anläggningar och vill styra dem via appen, man vill få ihop detta på ett bra sätt, så har vi en portal för det. Det stämmer, och det är precis som du säger, Olof, den är verkligen i sin linda. Den är till vissa av våra utvalda kunder att ha den här möjligheten att använda den här IoT-portalen. Och precis som du sa, om man har ett antal fastigheter, man har olika produkter från LK i den här fastigheten, då har man möjlighet att få en fin överblick om sin fastighet. Mm. Och skulle det vara att någon av er som sitter här ute nu och lyssnar på oss tänkte att det var ju intressant, så är det bara att ta kontakt med någon på LK, så ska vi berätta mer om den här delen och även våra andra delar som vi har pratat om precis, helt enkelt. Så är det. Då ska vi se lite kort om den där, helt enkelt. Mm. Vi har fått in en fråga från Johannes. Ska vi se. Då ser det ut som att det handlar om appen och kostnader för den. Den är bara laddad ner, appen? Appen är laddad ner, ja, precis. Den finns där appar finns. Mm. Så det är kostnadsfritt. Och den finns för Apple, den finns för Android. Exakt, exakt. Helt rätt, helt rätt. Jajamän. Och vi har fått en fråga till här också. Det behövs ett nätverk som när man installerar det riktigt, det kan vara tillräckligt med att installatören har en mobiltelefon. Det stämmer bra. Alla mobiler idag har ju då möjligheten att man kan dela ut ett nätverk, och det räcker för att när man ska göra installationen att man helt enkelt delar ut sitt eget nätverk till anläggningen. Och sen är det så fiffilurigt i vår app också att om man är till exempel installatör, man gör installationen och sen så kommer slutbrukaren, eller vad vi ska kalla det, hyresgästen. Då finns det möjlighet att vi kan dela ägandeskapet. Så man helt enkelt flyttar ägandeskapet från installatören till han eller hon som kommer till att bruka bostaden längre fram. Ja, just det. Och det är i princip ett normalt förfarande? Det är ett väldigt normalt förfarande. Ja, så att det är så det går till, helt enkelt. Då ska vi se. Jag tänker att vi summerar lite. Ni får gärna skicka frågor i chatten. Hinner vi ta med dem så tar vi med dem. Annars så sitter vi kvar en stund och svarar på era frågor. Och vi går över till att summera lite grann. Vi hade design och funktion. Det här har lagt mycket tid på denna, både designmässigt och funktionsmässigt. Det stämmer. Och det är ju, som sagt, vi har ju fångat det från vår tidigare produkt som vi då har haft på marknaden under väldigt många år. Mm. Och vi föreställer oss någonstans att ARC ska ju komma finnas på marknaden under minst lika många år. Precis. Vi hade ett fyrkantigt formspråk. Mm. Vi har nu både fyrkantigt och runt i samma produkt. Mm. Helt rätt. Och det är viktigt då på den produkten som är det faktiskt en av de få saker som man ser i golvvärmesystemet. Kommunikation. Vi har alltid en gateway. Den är alltid med. Den är alltid med, ja. Det går inte att undvika det. Den är med. Man använder den om man vill ha den, annars så kan man låta bli. Mm. Men det är alltid med. Behöver man inte köpa till, helt enkelt. Mm. Helt rätt. Ja. Och sist där så pratar vi lite om appen också, ju. Precis. Mm. Mycket utvecklingsarbete bakom den också. Hanterar det mesta, inklusive golvvärme. Mm. Fri att ladda ner, finns för de två stora plattformarna på mobiltelefoner. Mm. Och den kommer ju växa allt eftersom LK introducerar nya produkter. Mm. Så kommer ju de att integreras in i vår app som vi då kallar MyLK. Precis. Det var lite vad vi hade. Ja. Där kom vi in i bild. Där fantastiskt. Ja. Kul att ni har tid med oss. Jätteroligt. Vi är stolta över den här produkten och är glada att få berätta om den för er. Som sagt, lägg frågor i chatten så tar vi hand om det. Och jag vill avsluta med att visa vad som kommer att hända här under resten av säsongen och framåt hösten. Vi ser att det kommer ett på tur här, som jag nämnde lite i början, att det kommer ett webbinarium just om prefabricerade grejer. Det kommer bli jättespännande. Häng med på det.
Kulvert får en uppföljning i Kulvert 2. Och vi har också en uppföljning på LK Cubic Secure, vår vattenfelsbrytare. Vi kommer att prata om märkvärme. Det nämnde jag också här innan i början. Och nytt på agendan är också att LK Metrix, vårt mätverktyg, felsökningsverktyg, kommer också få ett eget webbinarie. Så häng med på det, kommer bli jättekul.